Det skiljer sig väldigt mycket inom svenska filmen också, tycker jag. För det är olika generationer. Jag generaliserar jag väldigt mycket, men om man tänker sig lite äldre svenska filmarbetare, de är ju ändå skolade med en viss hierarki, att man ska ha respekt för regissören, man ska ha, vissa A-funktioner är väldigt mytomspunna och väldigt viktiga, och jobbar man med yngre 80-talister nu till exempel så blir det en helt annat stuk på det, då är man mer ett kompisgäng. Men lite, också lite att generalisera, de utländska gängen är ju mer konservativa än de svenska och ofta mycket mer hierarkiskt uppbyggda. Jag har jobbat mycket med tyska filmarbetare nu till exempel, och där kallar man ju inte, alltså man säger ju inte du till varandra, man kallar varandra herr och fru. Och det är ju även för mig då som är kontorstjejen, de kommer in och säger fru Hammar, kan ni skicka ett fax till mig? Eller fröken Hammar säger de, men man har den titeln med sig, eller herr direktör, alltså Mr. Director. Bara titlarna finns med, det ger ju en speciell atmosfär. Men sen har ju det en praktisk orsak också, för är man så många som 60 personer ute på inspelningsplats, då måste man ha struktur på det. Alltså då kan inte alla få ett personligt ryck och göra någonting som de vill, utan då måste man kunna ordna sig i leden lite grann och ha en inspelningsledare som alla följer hela tiden. Bara rent praktiskt för att det ska gå att förflytta allting.